Men sen när man pendlar i stan så är det inte riktigt lika aktuellt. Men dessutom andra har jag gjort med det där. Man ska komma till det när man alltid har sig fram direkt. Ja, det är ju så här att ja, nej, men då tar vi den bästa som kan komma liksom. Man måste ju tänka om det här. Ja, det är väl jag.